hälsar vi hjärtligt välkomna till programmet Sista sväng som presenteras av Kalmartravet. Ja, vi ska ta oss an våran V64-omgång här som äger rum på måndag. Och till min hjälp så har jag alltid den fantastiska, duktiga tipsexperten Johan Svensson. Tjena Johan. Tjena. Hej. Jag tänkte Johan, innan vi kastar oss över måndagens B6-omgång så ska vi ta lite allmänt snack om vårt duktiga hemmalag och så vidare. Låter bra. Ja. På tal om det så är det faktiskt just nu exakt ett år sedan som vi stängde ner för publik här på Kalmartravet. Det var alltså denna omgången för ett år sedan. Och ja, vi tittar väl lite på lösningar nu och försöker se vad som händer under våren. Och kanske vi kan öppna upp här för publik. Men det är lite för tidigt dock att säga. Men Svensk Travsport och Travbana runt kommer att möta nästa vecka. Och ja, försöker kolla igenom planen där för en eventuell öppning här under våren. Johan, längtar du gå på trav? Ja, det var väldigt länge sedan nu. Det känns som att man nästan håller på att glömma hur det är. Och jag tror många känner precis som jag gör. En sak som blir lite annorlunda i år är att det blir en digital travgala. Och ja, Johan, den har du jobbat mycket med. Ja, det har varit ett gediget juryarbete för att plocka fram tre nomineringar i de olika klasserna. Och sen hitta vinnarna då, så att det är kul att uppmärksamma goda prestationer på förra året. Vi ska säga det att vi släpper den digitala travgalan fredagen den 19 mars. Så fram tills dess får ni gå in och kolla på kalmartrav.se och se samtliga nomineringar som ligger utlagda där. Så fredagen den 19 mars så ska vi alltså släppa årets kanon här på Kalmartravet. Ja, Johan, senast sen sist så har hemmalaget gjort det fantastiskt bra med väldigt, väldigt fina prestationer. Ja, vi har ju två V75-segrar uppmärksamma bland annat. Ja, Kolmi Brodda gjorde ju väldigt bra på Mantorp och vann där från spets med Stefan Persson. Vad säger du om den prestationen? Ja, det gick undan från start. En rejäl körning, lite kletig bana, men hon sträckte på sig sista biten på upploppet på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och man kan ju säga så här att Kolmi Brodda har samlat ihop till en rejäl seger och den var säkert efterlängtad för kretsen. Så att, nej, en väldigt bra prestation. Och den var ju fyra på V75 igen mot ett tufft motstånd i lördags. Så att, hon fortsätter att leverera. Ja, det är kul för Thomas Madsen där att han har en väldigt duktig häst. Så det lär väl komma fler framgångar antar jag med Kolmi Brodda. Det kan man vara säkert. Ja, och i lördags på Åby. Vad säger vi om Fredrik Perssons stallform? Ja, han började ju i loppet innan V75 och vinna med ABDS och stod på dubbla tillägg men var bara starkast till slut. Och ABDS har ju visat att han har fin kapacitet och efter den insatsen i lördags känns det som att kommer få ett väldigt bra år ABDS. Det var en bra insats. Ja, 100 000 sprang ABDS in i Påbe där, fantastiskt duktigt och ja, minst lika bra Ultra Bright som vann ett försök till diamantstort. Vad säger vi om den prestationen? Ja, nej men alltså det, i sputten när hon får de här typerna av lopp då är hon livsfarlig till slut och hon växlar ju ner dem på sista 100 på några steg och flyger fram långt ut i banan och nej, Ultra Bright fortsätter att leverera och nej, det var en fin insats och hästen gick en 12-2 full väg i volt så att det är väldigt starka papper. Ja, det var alltså nytt banrekord på den här distansen så stort grattis till Fredrik Persson och kretsen till Ultra Bright. Det är imponerande. Ultra har sprungit in 4,8 miljoner kronor. Fantastiskt bra. Vi har lite fler framgångar jag tänkte vi ska nämna innan vi kastar oss över omgången.
Isabella Jansson vann med All in a Dream ner på Jägersro. Också en väldigt bra prestation, Johan. Ja, prickade springspår perfekt och ryggledaren och vek ut på upploppet och kunde gå ut, ja, gundan till en enkel seger. Ja, kul för Isabella och pappa Stefan där. Vi säger ett stort grattis där. Totti Face var också på Jägersro och man kan säga äntligen kom segern med Stefan Persson i vagnen och tränaren gör ju Lena Andersson. Och det var också en väldigt bra styrning, Johan. Ja, är det någon häst man unnat en seger efter gått bra i princip i två år, lite i skymundan gång på gång. Och särskilt nu sista tiden så var den väldigt värd den här fullträffen. Ja, vi ser Totti Face faktiskt redan nu på lördag på V75 på Axvalla och ja, jag tror inte han är bort sådär. Nej, det kommer vara med och hugga om det igen. Härligt. Ja, det glädjer oss att hemmalaget gör det fantastiskt bra. Så stå på er och grattis till alla segrar. Ja, Johan, vad säger du? Ska vi ta oss an måndagens V64 på Kalmartravet? Det gör vi. Det är en mycket spännande omgång och kluriga lopp att lista ut. Jag tror det kan ge hyfsat med pengar den här gången. Ja, vi börjar med V64-1. Vi kan lyfta fram flera hemmagäster. Vi har Niklas Robertsons Tidore Regato från springspår. Gjorde flera bra lopp under hösten och visade fin kapacitet. Springspår trivs i ledningen. Det kan ju vara så att det fattas lite eftersom det är årsdebut, men den är given på kupongen. Nummer 8, Hasty Helene, har jag också tjatat om ganska mycket senaste tiden. Blev ganska tuff på Jäger sist. Såg ändå inte helt slut ut i mål, utan jag tyckte den bet igen till slut. Så att får hon ett bra lopp så tror jag den fullträffen kommer snart. Det ska bli kul att se henne barfota. Liksom nummer 12, Beluga West, också ett skoryck som jag tror kan ge en kick. Hon har ju nött på i tuffa gäng i princip hela vintern. Passas. Nummer 9, La Plubel, var mycket skrik om på Jägersro senast. Jag tyckte den avslutade bra som trea då. Nummer 7, MT One Wish, sträcker vi också från ett bra läge, visat kapacitet. Och sen står ju nummer 13, Don't Lose All Money, tuff till. Men hon har varit ute mot de allra bästa storna och vi såg ju som Ultra Bright då, när de får lite tempo på loppen så visar de hårdheten till slut. Så jag tycker man ska avsåga helt Don't Lose All Money. Sputtar ändå bra näst senast på Solvalla i storeliten. Mm. Men är det inte lite så, Johan, att Hasty Helene står på tur för en seger nu? Ja, blir den inte fast från innerspåret här så och hitta ut en bra position, då känns det som att där är stormvarning denna gången. Den vinner när som helst. Ja, jag hör att det är ett hyfsat öppet lopp enligt dig och vi går vidare till en andra avdelning, Johan. Ja, bara 7 hästar och jag väljer att tro på den som står ensam på tillägg nummer 7, Philosopher, som är en väldigt bra häst. När Kristoffer Eriksson fick den i träning så sa han direkt att det här är en årgångstopp. Kommer nu säkert vässad inför den här säsongen. Och eftersom de där framme egentligen inte knappt har något lopp i kroppen heller, så känns det som frågetecken på formen på nästan allihop. Och det gör att jag tror att hårdheten på nummer 7, Philosopher, kan betala sig. Och jag tycker att det här är en så pass bra häst, jag tycker att den kan vinna redan i årsdebuten. Men vi har ju där framme Global Burkamp, Global Boom och Nadal Kogel, så att det finns några motbud. Men jag går på nummer 7, Philosopher. Vad tror du om Betting Pacer som gjorde väldigt bra höstas här och vann ett British Course-lopp på Solvalla? Ja, jag tror jag hade behövt loppet i kroppen på Solvalla sist, men det blev ju galopp. Så att, den är nog på gång, men jag tror inte den vinner denna gången. Mm. Vi avvaktar med den helt enkelt. Yes, vi går vidare till den tredje avdelningen.
Ja, jag går på spik igen, en liten chansspik. Nummer 6, Shut Up and Scratch Me. Jag tycker jag har stått på tur ganska länge. Det blev galopp innan bilen på V75 senast, det är bara glömma det. Gången innan spruttade den jättebra på V86 och har nött på från tråkiga lägen i princip alla starter under 2021. Så att, och den gillar distansen också. Jag tycker det finns lite frågetecken på en del motståndare formmässigt. Så att jag går på nummer 6, Shut Up and Scratch Me. Jag gillar också nummer 3, Hurricane Sila, som jag tror är en ganska stor häst som behöver några lopp i kroppen innan den är segermogen. Och Palais Bourbon har också visat fart, och Rocky Bear. Så att Gulla Bodek Bling, där har vi ju de hästarna bakom. Men jag går på nummer 6, Shut Up and Scratch Me. Är det så till och med att du spikar den? Ja, vi kör en spik. Ja, härligt. Yes, vi nöjer oss där då i tredje. Det är spik alltså på Shut Up and Scratch Me nummer 6. I den fjärde avdelningen. Ja, min första häst är 9 Lady Beluga som vunnit 2 lopp, gjort det från ledningen. Det är lite andra förutsättningar nu med bakspår och kort distans, så att det gör ändå. Och sen insatsen senast med galoppen var ju ett frågetecken. Den är snabb ut, har den visat, så att den kommer säkert få en bra position. Men jag tar ändå med nu med ett Leon de Castella på barfota runt om. Konrads Malin har Fredrik Persson varit nöjd med förra året. Fick inte riktigt ut det där sista lilla. Och jag tror att barfotarycket kan vara intressant där med. Nummer 3, Unique Saint, har vunnit 2 lopp. Jag tyckte den vann när de vann, var på ett bra sätt. Så att den är inte helt avsågad heller. Och sen gillar jag nummer 7, Ryssebo Kung Oscar, som är väldigt stark. Och jag tror den kan duga direkt, trots att det finns lite frågetecken på formen. Den har vunnit efter vila några gånger innan. Så att de 5 hästarna tar jag på min kupong här. Och där tror jag du har vinnaren i någon av de 5 Johan, så det är nog helt rätt. I den femte avdelningen som är tillika dagens dubbel ett. Ganska öppet lopp. Nummer 12, Solkattens Ferrari, blir favorit. Men jag är inte helt imponerad efter senaste insatsen, blir det frågetecken. Jag kommer gardera den, men den har ju visat att den är bra. Nummer 11, Konrads Massiv, tycker jag alltid går bra på Kalmar, den är värd att passa. Nummer 8, Una Cerveza Broline, har också kapacitet att vinna ett sånt här lopp, liksom nummer 4, Breidabliks Kalua. Men vi får ta hittarna skrälla. Nummer 2, Scary Barry Lixave, som går barfota runt om, hade spår 12 på Kalmar förra gången och spruttade jättebra i skymundan. Det kan vara en rolig luring från ett bra läge. Och sen pratade vi också om All In A Dream, som har springspår igen, skulle kunna vara en jättesusare. Jag tyckte den så fin ut, och Stefan Axel har alltid tyckt att det här är en bra häst, så att det skulle kunna vara en sån här rolig 1-2%-are. Ja, det vore ju fantastiskt kul om All In A Dream kunde ta sin andra raka seger där med Isabella i sulken. Exakt. Den sista avdelningen Johan. Ja, nummer 5, Cash Valley, blir stor favorit. Jag tycker inte riktigt den blivit fullt utmanad i alla de här segrarna. Och nu tycker jag att nummer 1, Zlatan Knick, vi vet att den är jättesnabb ut. Och jag tror ju inte Kristoffer Eriksson är intresserad att släppa när Cash Valley kommer. Så att det skulle kunna vara så att det går lite för fort mellan de två. Och då känns det som att Cash Valley, det kan bli en förlust den här gången. Zlatan Knick såg vi på Kalmar och var ute i tuffare senast, den ska ju räknas. Nummer 4, Go West Young Man, var ute mot årgångstopparna förra året. Lite frågetecken på formen, men visat kapacitet. Nummer 6, Sato, snubblade till lite från start senast, gick bra i skymundan och var ju bra gången innan på Kalmar också, tycker jag ska räknas. Hemmahästen nummer 3, Image Rapida, fick ett lopp i kroppen senast. Vi vet vad den gjorde under förra året. Formen där var mycket bättre denna gången, och från ett bra läge med Kevin Oscarsson tycker jag man ska sträcka den. Och vill man gå vidare tar man med nummer 9, Arapahoe Ghost Dance, och 11, Kick the Dust Horse. Spännande. Kort summering Johan om omgången. Vad sa vi? Spik och skälla. Ja, vi spikade i den andra avdelningen, nummer 7, Philosopher, och i den tredje avdelningen, nummer 6, Shut Up and Scratch Me. Och det stora utropstecknet är 8, Hasty Helene, i den första avdelningen. Och sen hade vi storskrällen, Scary Barry Lixarve, i den femte avdelningen. Och
passa Image Rapida i den sista. Härligt Johan, du är säker och påläst som vanligt. Hoppas det. Ja, precis. Ja, då tackar vi er för visat intresse och på återseende. Tack så mycket.